idag prata lite om komplexa tal. Och det är en helt ny sorts tal. Jag vet inte om ni minns att vi hade lite olika former av tal. Vi hade hela tal som en cirkel längst in. Eller naturliga tal, förlåt mig. Och sen hade vi hela tal, så de var även positiva och negativa. Sen hade vi något som heter rationella tal, eller bråktalen. Sen har vi de reella talen, som kan vara tal som inte skrivs som bråk, det vill säga typ pi och sådär. Sen finns det även en klass tal till då, som ligger utanför i den här snygga cirklarna, som heter komplexa tal. Och det är alltså en ännu större klass av tal då, som är fler tal, olika sorters tal, än de reella. Och jag ska försöka förklara hur de här uppkommer. Och de grundar sig på detta, helt enkelt. Att om vi till exempel ska försöka lösa den här ekvationen, så skulle vi kunna tänka oss göra så här, att vi flyttar över minus 1 till den sidan. Och så säger vi att x är lika med plus minus roten ur minus 1. Och här får vi lite bekymmer, för roten ur minus 1. Det finns ju inget reellt tal som är svaret på den frågan. Så då får man in en ny kategori av tal som kallas för komplexa. Och då säger man så här att den där roten ur minus 1, lite förenklat kan man säga att det är ett tal som kallas för i. Den imaginära enheten. Och till en början kan vi säga att det är roten ur minus 1 helt enkelt. Så roten ur minus 1, när vi vet, det finns ju ingenting som blir roten, eller inget reellt tal som gånger sig själv blir minus 1. Så vi säger att det är någon annan sorts tal som gånger sig själv blir minus 1. Det får ju till konsekvens det här, att i upphöjt till 2 skulle vara minus 1. Så det här talet i, det kan man säga, det är en helt ny sorts tal som då heter imaginära. Imaginär enhet brukar man säga om just talet i. Och ett tal då som är sammansatt av till exempel ett vanligt reellt tal 3 plus 2i. Det är ett komplext tal. Komplext betyder att man sätter ihop någonting. Så 3 plus 2i är ett exempel på ett komplext tal. Och de här kommer ju då dyka upp lite då och då när vi löser andra graders ekvationer. Till exempel om vi ska lösa en sån här ekvation. Ofta brukar man använda z när man säger att det är en komplex variabel. Vi säger z upphöjt till 2 plus 4z plus 20 är lika med 0. Och ska vi lösa det här, kan vi använda oss av PQ-formen. Den där med hälften och omvänd tecken blir minus 2. Ska vi ta den upp till 2 och så minus 20. Då ser vi att det får följande konsekvenser. Att det där blir 4 minus 20. Det blir minus 16. Nu kommer vi till sånt där läget. Vi kan ta roten ur minus 16, som vi vet. Det går inte med reella tal. Så då kan man tänka så här, att minus 16, det kan vi dela upp i minus 1 gånger 16. Och eftersom roten är gånger emellan, vilket att det är gånger emellan, så kan vi ta roten ur den och roten ur den. Och då blir det så här i sådana fall. Minus 2 plus minus roten ur minus 1. Gånger roten ur 16. Och roten ur minus 1. Det kunde vi lite slarvigt säga att det var i. Och roten ur 16 är 4. Så det här blir 4i. Och då har vi de här två komplexa lösningarna då, som det kallas. Minus 2 plus 4i. Och minus 2 minus 4i. Så det här är alltså en sammansatt tal av det här imaginära talet som då är som har med roten i negativa tal att göra, och ett helt vanligt tal.
Och när vi ska försöka beräkna den här roten nu då, så tänk helt enkelt så här. Om vi ska ta roten ur minus 81, så kan ni för enkelhet skulle bara tänka så här att roten ur 81 skulle vara 9, och nu under ett negativt tal så betyder det att det är 9 i. Och det här är ju som att börja räkna på ett helt nytt sätt, så jag är helt förstående över att det inte känns så där, antingen känns lite abstrakt och bara sätta dit ett i. Men jag skulle kunna jämföra med någon gång i tiden när ni inte kunde negativa tal för typ 10 år sedan kanske. Så kunde man till exempel tänka sig en sån här ekvation. Att något tal plus 2 ska vara lika med 1. Nej, det går ju inte. Det kan ju aldrig vara så att två tal plus varandra ska bli 1. Förrän vi märkte någonting sånt här, att det blir 1 minus 2. Och det går ju inte att ta bort 2 från 1. Så det var då vi uppfann att vi sätter ett minustecken framför resultatet. Så har vi uppfunnit en ny klass av tal. Nu kan man säga att det vi gör den här gången, det är att istället för att ett minustecken framför svaret, så sätter vi ett i bakom talet. Och då säger det att det har någonting med det där att göra. På samma sätt som att minus 1 har någonting med lösningen till den där ekvationen att göra. Så det kanske inte är så där jättekonstigt, även om det heter imaginära tal. En annan grej som har med imaginära tal att göra, det är hur man ritar dem. Det ser ju inte snyggt ut. Hur man ritar dem. När vi har vanliga tal så kan vi rita dem på en linje. Men eftersom imaginära, eller framförallt komplexa tal, har två olika enheter, så brukar man skriva dem, rita dem så här, att vi har en realdel och en imaginär del. Så om jag ska skriva in här talet 2 plus i. Om jag gör en skala där vi säger att det är 2 på realdelen. Realdelen är 2. Imaginärdelen ska vara 1 i. Så det här talet kan ritas som en punkt. Där man kan helt enkelt tänka sig att x-koordinaten är realdelen av det här talet. Och y-koordinaten är imaginärdelen av talet. Så att rita in ett komplext tal kan man inte göra på en linje, utan det måste man göra i ett plan istället. Så till exempel talet minus 2 plus 3 i skulle då vara 2 steg bak på reella delen och 3 steg uppåt här. Så det skulle ligga där någonstans, det där talet. Okej, så det viktigaste är väl kanske att vi får med oss det här att imaginära tal dyker upp när vi får ekvationen som betyder att vi ska ta roten ur något negativt. Och ett tal som består av en imaginär del och en real del kallas för komplext tal. Hoppas det går att bygga vidare på.